God kväll. En satanisthärva är på väg att rullas upp i södra Sverige. En 20-åring har begärts häktad i Göteborg misstänkt för flera mord. Mannen greps här i Alby utanför Stockholm misstänkt för kvinnomisshandel. Enligt åklagaren i Stockholm som först hade hand om fallet så hade han ett skarpladdat vapen på sig när han greps i trappuppgången. I lägenheten hittade polisen benrester och ett kranium och ett rum inrett för satansdyrkan. Polisen i Göteborg begärde snabbt att också få höra mannen om andra grövre brott. Det är ett grovt brott naturligtvis som man misstänker honom för och det var mycket angeläget för dem att få tala med honom. Samtidigt så är det väldigt farligt och väldigt olyckligt att de här uppgifterna har kommit ut därför att det kan innebära risker för olika personer. Vad menar du då? Ja, jag kan inte direkt precisera det men det är farligt utan tvekan. Är det så att det är som det spekuleras i flera inblandade som ni skulle vilja ha in innan det? Ja, det kan finnas flera inblandade och deras kunskap om detta kan innebära stor fara. För dem själva eller för vem? Ja, för andra naturligtvis. Den gripne 20-åringen beskrivs som satanist och även nazist. Polisen misstänker att flera ungdomar är inblandade i en större brottshärva. Anonyma källor hävdar att det finns det som tyder på att 20-åringen mördat flera människor. Ett mord han sannolikt kommer att höras om är det som skedde här i en park på Hisingen i Göteborg i somras. En algerisk man som bott i Sverige i ett 10-tal år hittades mördad och det spekulerades redan då om mordet var någon slags ritualmord riktat mot mannen eftersom han var invandrare och homosexuell. Är det så att det pågår någon vidare spaning här i Stockholm nu efter de personer som du då är orolig för finns ute och på något sätt påverkar det här och kan vara i fara? Ja, det är klart att de personer som eventuellt ytterligare är inblandade i det här, de försöker man nu få tag i. Samtliga representanter i TV4 station för att han skulle få ett försprång, men Raskov avböjde. En 22-årig hårdrocksmusiker har häktats som delaktig i satanistmordet på en algerier i Göteborg i somras. Rockmusikern spelade i ett av Sveriges mest kända dödsmetallband. Musiken kallas black metal och den nu häktade 22-åringen har i en tidningsintervju sagt: "Jag skriver sånger om död, otäck, våldsam och smärtsam död." Rockmusikern är på sannolika skäl misstänkt för delaktighet i mordet i Killers Park i Göteborg i juli i somras då en 37-årig algerier sköts i ryggen och huvudet. Han är också misstänkt för grovt vapenbrott och har erkänt att han har ett gevär och en revolver. När han greps var det i en satanistlokal nära mordplatsen och musikern är mycket nära bekant med den 20-åriga satanisten som häktades igår för samma mord. Enligt TV3 Direkts källor så äggar de två varandra till våldsdåd när de träffas. 20-åringens kvinnliga vän har tidigare här i TV3 talat ut om sin satansdyrkan. Satans namn härskar över jorden och världens första. I 20-åringens lägenhet i Stockholm hittades också mängder av blod i olika behållare. Blod som kan komma från människor, uppger Expressen. De bägge misstänkta förekommer också i utredningen om Malin Olssons död. Hon mördades 1994 på samma datum som algerien mördades i somras. Malin hittades på Östra kyrkogården i Göteborg, ett känt tillhåll för satanister. Christer Pettersson kommer att få ta del av hela resningsansökan mot honom som Palmeåklagare. Se on niin hyvä. Mä sen solain valmistuin niin oli niin